of the three at all. You're up front onto the wall of death. We've got fucking two here. Brandon! Rich, did you just give your shoes away? Yeah. That's cool, man. They're fucking weird, man. Okej, vi kan räkna till tre. Inte min sångare utan gitarristen. Han har lite bättre timing. Fyra ska vi till och med räkna till. Vi kan inte ens alfabetet. Vilket är skolan. Det här är den sista låten, så det är bäst att ta vara på det här tillfället. Are you guys ready?